Biff, nummer 28, som vi ser her. Det skal være særskilje dem som vi behøver. Så, til eksempel da, vi har indelad i 196 sekunder, 2 sekunder for små bilar, 3 sekunder for stor bil. Man skal ha minst dubbelt så många platser för små bilar som för stora. Och parkeringsavgiften är 18 för små bilar och 30 kronor per timme för stora bilar. Så om vi skulle skriva systemolikheter där, så har vi x är större eller lika med 0, y är större eller lika med 0. Så har vi, om vi säger x är små bilar, små bil. Nej, det är ett ord. Ah. Okej. Och sen y är stor bil. Så. Så har vi 2x är därmed 3y mindre eller lika med 196. Därför att, ja, som ni ser här, de behöver jag. Och vi har bara 196 sektioner. Och det ska vara x är minst dubbelt så mycket som, så är större eller lika med. Två i dubbelt så mycket, ja. Okej. Okay. Så om vi tar graf på dem då. Vi börjar med 2x. Och därmed 3y. Är lika med 196. Så x och y där. Om vi tittar, när y är 0, börjar med y är 0, så är det 2x, 196 dividerat med 2, så blir det 98. När y är 2 då, så har vi, eller 20 ser vi, när y är 20. Så har vi 196 subtraherar med 60, dividerar med 2, blir det 68. Hoppas att ni ser det. Så har vi, om ni ser inte det, så har jag 2x är därmed 3 multiplicerar med 20, är lika med 196. Subtraherar med båda led, så har vi 2x är lika med, vad blir det, 136. Så, det där vi fick 68. Så om vi sätter in i grafen då, så har vi 20, 40, 60. Sen har vi 80. 20, 40, 60, 80. Ska vi ta. Sen är y är 0. Då har vi x är 98. Och den är 100 där. Så. När y är 20 här. Och det är 68. Där. Nära 70 där. Så. Vi fortsätter så. Så. Sen har vi tar någon annan färg på för x är lika med 2y. Då har vi när x och y där, när x är 20 då, och hälften måste vara 10, okay. När y är 30, så det måste vara x är 60.
Så, det är deras förhållande ju. Så 20 och 10. Här är den. Och sen 60 och 30. Här är den. Så. Så, och egentligen, alla dessa uppfyller ju den här minst dubbelt så mycket. Alla dessa punkter uppfyller ju där. Men egentligen det ska vara fullt satt där. Så. Så den punkten behöver vi. Den här punkten behöver vi inte egentligen. Därför den här är 0 och när x är 0 så 196 dividerat med 3. Så är vi ungefär 65. Men vi måste ha den här minst dubbelt så mycket. Det är den som är viktigt. Vi måste kunna. Okej? Så den area som är det området som vi pratar är det här området. Och alla punkter som vi skulle titta är x och y. Då har vi parkeringsavgiften är 18x och därmed 30y. Den punkten som vi kan titta är antingen, som vi har sagt, 20 och 10. Eller 60 och 30. Nej, det går inte. Det är utanför området redan. 60 och 30. Det går inte det heller. Men det finns 40 och 20. Det finns också naturligtvis den punkten. Alla dessa punkter som finns i den här. Så länge och fyller då minst dubbelt så mycket så det går bra. 30 och 15. Men frågan är i A, hur många platser för små respektive stora bilar behövs om man vid full beläggning ska få in så mycket som möjligt i parkeringsavgiften? Så den här punkten egentligen som vi pratar om. Den här punkten. Så ska vi titta. Så jag ska inte testa dessa. Därför de är inte full beläggning. Okej? Det är bara den punkten som är fullt egentligen. Då tar vi x är lika med 2y. Eller om vi förenklar den så har vi x minus 2y är lika med 0. Okej, så har vi 2x är därmed 3y är lika med 196. Och sen har vi x. Ja, om jag multiplicerar den här med negativ 2 så är det negativ 2x där. Addera med 4y är lika med 100, är 0. Det är fortfarande 0. Så är det 0, så har vi 7y är lika med 196. Dividerar vi båda led med 7, så har vi 196 dividerat med 7. Det är 28. Så den här är 28. Dubbelt så mycket ska vara 56. Alltså om den här är 28, så gånger 2 är det 56. Och det är bara den här fullsatt. Så om vi svarar på den frågan i A nu då. A. Då har vi 56 små bilar. Små bil. Och 28 stor bil. Så. B. Frågan, hur stor belopp kan man maximalt få in per timme vid full beläggning? Då har vi 56 och 28. Då har vi 18 multiplicerat med 56 och därmed 30 multiplicerat med 28. Så har vi 18 multiplicerat med 56 och därmed 30 multiplicerat med 28. Så har vi 1848 kronor per timme.